Riksens höglovlige ständer vid riksdagen 1741 behagade förordna att jag skulle antaga en resa till åtskilliga landsorter i riket. Efter 4 dagars väntan på lugnt sjöväder i Kalmar steg jag och mina 6 medarbetare i land vid Färjestaden. Ölands strand hade vi knappt rört förrän vi märkte att detta land var helt annorledes än de andra Sveriges provinser. Satt oss därför i sinnet att nogare uppteckna allt vad på denna ö föreföll. Den 2 juni ställs vår resa åt Borgholms slott. En fjärdings mil från Färjestaden tar vi av landsvägen på vänstra handen ut i ett skönt änggärde, Björnhovda tillhörigt. Här finns det allra sällsammaste växter som förut i Sverige varit ohörda. Men vad ser jag? En cypripedium. Cypripedium, den allmänt kallas Orchis muscam referens. Dessa blommor är så lika flugor att en okunnig som får henne se skulle tro att 2 eller 3 flugor suttit på skälken. Orchis, denna härliga blomma, är ej eller i Sverige till förne upptäckt. Som växer i myckenhet och allmänt kallas Orchis militaris hyante cucullu major. Nu slutar jag med de latinska namnen och övergår till de svenska istället. Krutbrännare kallas allmänt denna blomma och är även så i Sverige osedd som de 2 före. Brudgran, hon är i Sverige nog sällsynt och förtjänar beskrivning. Fältsippan ser man hela dagen och ingen annan, den ej eller till förne i Sverige, varit observerad. Oxel och fläder växer helt vild och överflödigt i skogarna. Att apotekarna ej behöver föreskriva flädersaft ifrån Tyskland. Vid Rälla gård växer bland annat Adam och Eva, varierande med röda, vita eller rostfärgade blommor. Efter Halltops ägor får vi nu se allvarets art och egenskaper som är mesta delen av hela Öland. Bestående av en horisontell höjd som är helt torr, bar och skarper till hon är endast av röd kalksten med en fingers eller alldeles ingen jord betäckt. På själva landborgen finns här och där, men besynnerligen gentemot Räpplinge kyrka, en liten fältvedel med vit blomma på gult stötande. En liten men mycket sällsynt växt i världen. Denna blomma har botanisterna förut uppletat ute i schweiziska bergen. Stenbrotten begynte nu att synas på allvaren. Den röda kalkstenen varav hela allvaren består brytes av bönderen till golvsten. Men det märkvärdigaste är nästan allenast i dagen och här till 6 kvarters djup. Den 3 juni beskådar vi Borgholms slott, vilken ligger på en angel som landborgen formerade på nordvästra sidan av Öland. Detta slott sägs vara anlagt av Carlos Gustavus ut i dess minoritet. Resan går nu vidare söderut. Den 4 juni nedanför landborgen vid Torslunda får vi se Ölandstoken. De botaniker vet ännu inte ett annat ställe i hela världen var denna växer, mer än endast ute i York i England, och där han nyligen blivit observerad ute i Sibirien. Vägen går genom det skönaste lundar man någonsin sett, som vi ute i skönhet överging och alla orter i Sverige och tävlande med alla i Europa. De består av lind, hassel och ek. Bergskrabba växer överst emot spetsen av landborgen. Denna ört är nog rar i Europa och aldrig i Sverige observerad. På sidan av det brantaste finns stenfrö i ymlighet, av vilket ett och annat stånd endast är sett i Mälaren. Nej, men titta där, Ölands solvändan. Den växer på allvaren, mycket olikt den ordinarie solvändan. Bladen är mindre och glatte. Blomman är utan fläckar mitt uti. Allvarens växter förtjänar uppmärksamhet, så som det trivs på allra torraste och skarpaste hällar. Nämligen gulmåra, gråfibbla, spåtistel, färgmåra,
Gul fetknopp och vit fetknopp. Getväppling. Och våradonis, en växt som beprytt våra raraste trädgårdar, finger vi se på ängen närmst intill Kastlösa kyrka, överallt såsom små buskar. Aldrig hade vi förmodat finna denna vild i Sverige. Roten står år från år. Vi finger logement i Kastlösa. Flickor och pigor gingo i husen ovan midjan till kjortlen, endast klädda med särk med sina puffande stora bröst, pysande till älskog. Den 6 juni. Resan ifrån Kastlösa låg över Alvarden till Smedby. Äterplatser hade vi så igår som hela denna dagen in till Ottenby helt fullt. Resan låg från Smedby till Möckleby mest genom ängar. Sikorian lyste nu med sina sköna blå blommor, tillräcklig för alla svenska apotek. Malmen vid Möckleby alungruva är här den lättbrutnaste man någonsin önskar kan. Till han fördelar sig medels springor och tvärspringor mycket artigt. Vid Ottenby möts vi av en mur, så hög som en kar då han sitter på hästen, mer än ansbred, lagd med horisontella flata stenar, strök tvärs över hela Öland och skiljer yttersta udden av en halv mils längd, såsom en apart djurgård, innehållandes hela Ottenby kungsladegård. Den 8 juni resan ställdes i söder till allra sydligaste udden av Öland genom Ottenby lunda och djurgårdar. Här såg man dovhjortar att springa som jätter ihopas. På denna resa fanns även fjärdingsman med oss då vi kunde vara säkra för folket. De höll oss för spioner. De sa att före sistlidna krig även tre spioner omkring rest som blivit ihjälslagna vid Hulterstad. Härifrån reste vi över en stor äng mellan skogen och östra stranden. Denna ängen var 1,5 fjärdings väg lång och kallades Cheferiängen. När vi kom mitt på ängen vid fällbäcken växte ymnigt kärrtörel, som i hela Sverige aldrig på annor åter observerad. Han var ett par alnar hög och växte i stora buskar, brukas i apotek under namn av Esula. Vi fann och denna sedermera hela dagen här och där på Alvaren. Vi kommer tillbaka ut ur Ottenby distrikt till en gård som heter Kärre och där betraktar Kärringekusan. En källa på flata hälleberget vilken aldrig tryter vatten. Ibland alla hålor som beskrivna äro må någon är sällsammare i hela världen. Härifrån får vi att bese Eketorpsborg med dess ruiner och nedfallna murar som låg en kvarts mil ifrån östra havsstranden och som får dem varit en av de yppersta på detta land. Det han var ett muskötskott i diameter med en källa mitt uti som alltid giver vatten. Så snart vi var uppstånden av loppfulla sängen gingen vi ned till havsstranden som låg vid pass en halv fjärdings väg nedanför Hulterstad. Byarna luktade och osade här vidrigt av de invånarna bränt torr kodynga med vilken de nödgas i brist på annat bränsle. Bondhustrun går ledigt om naveln som om låren, får ofta 16 av 20 barn tjocka och frodiga. Ismantorpsborg låg mitt i själva landet med en halv mil såväl till östra som västra havskanten. Till skillnad från många andra borgar på Alvaret var detta liksom huvudstaden mot alla små fläckar. Denna borg var 150-160 steg eller alnar i diameter. Och i denna borg växte de alla, getapel, skogskornell, såläka, tullkört, skogsspingel och dessa sköna johannesört. Och titta där är getrams.
Här ser vi vackra krutbrännare. Klippinge kapell, som låg en fjärdings mil i öster från Bredsätra, inuti kyrkan växte överflödigt taggkörvel. Färgmåra växte ymnigt i ängarna med röda, borstlika rötter, vilka man försökte till färg. I Föra och Persnäs socknar besåg vi stenbrytning. Folket vid stenbrotten bräckte artigt sina stenar efter utmärkt vidd och längd genom huggjärnet. Under själva slipandet tillkastas sand och stenarna avnöts. Tullkött växte vid västra landborgen så överflödigt att vi aldrig sett dess like. Havet saktade sig, vi lade ut från stranden, satte rätt åt Blåkulla, ett berg som syntes blått och som en halv glob stiger upp ur vattnet, över 2 mil ifrån oss. Det sägs allmänt att alla trollpack hit skulle resa var skärtorsdag. Den som en gång varit här på orten lär aldrig mer resa hit och finna orsaken till faran. Ty om någon ort i världen ser hiskelig ut, är visserligen denna en av de grymmaste. Och här fanns också murgröna överallt löpande. Här sågs inga ruiner efter bebott, endast en trojeborg lagd av små lösa stenar ovanpå en klippa, utan tvivel av någon här för motvind liggande sjöman. Växter vi funnit på Blåkulla vore ett flertal, bland annat Veronico, frodigare och större än på något annat ställe, och många andra vackra växter. Min ört växte i det skogrikaste med sina 2 lutande blommor. Skogsstjärna växte på sidlänta ställen. Den 18 juni kommer vi till byn Grankulla. Hela trakten mellan havet och byn var full av sandberg. Stranden pryddes av ett skeppsvrak, till de är här på orten en prydnad. Vejde är en ört som växte här vild på stranden. Den för Sverige och våra fabriker så högst nödiga växten är ju den som alla blå kläder färgas med. Vi visste den åt våra ledsagade bönder och önskade att deras sterila åkrar stod fulla av denna växten som så dyrt köpes årligen utifrån. Vilt växande i skogen stod denna ört, svärdsyssla eller vit skogslilja, som aldrig någon i Sverige tillförne funnit. Oxlarna stod nu i härlig blomma. Deras bär ätas om hösten sedan de blivit frusna, men förrän frosten kommit stekes de här om de skulle ätas. Neptun i åkrar får vi kalla ett fält som har 1 bysseskotts bredd och flera bysseskotts längd. Fältet ser ut som en åker. Ja, det är så likt att man skulle kunna tro att plogen och intet annat har åstadkommit allt detta. Men om man känner med händerna så märker man att det är idel grus av söndernött flisesten som stormen och havets vågor kastat långt upp på landet. Kalkugna som här framåt såg oss jämte stranden vore merendels 5 alnar höga och 4 alnar breda. Stenbrotten till denna kalken vore inga andra än yttersta kanten av stranden, varest kalkstenen vanns med kofot och hammare utan möda. Då flisorna skildes från varandra låg darter eller ölandspikar så tätt som agnar i grovt bröd, och Gud allenast vet varst så många rara skal tagits. På landbojen vid Byrum
stod Linnea i bästa blom helt ymnig. Stranden till vilken denna sandbergen ginge och som låg rätt i öster ifrån Blåkulla hade tre synnerliga växter. Martorn, aldrig till förne bland de svenska växter antecknad. Skotten av martorn tagna, kokte och ätne alldeles som ordinär sparris är en delis. Driva urinen, rensa blodet och uppmuntra. Och så sodaört, den jag till förne sett vid Skånes stränder. Och slutligen saltarv, som växte med rot, som stod år från år. Den 20 juni, medan vi ute i Hån vilade och väntade på lugn och vind, förnöttes tiden att söka örter, insekter och andra mindre beskrivna svenska djur. Om aftonen den 21 juni reste vi från Horns ladegård till fartyget. På vägen såg vi ett helt fält fullt av penningört och vid själva stranden tämmerlig myckenhet av stenfrö. Fartyget, en stor ölandsbåt, hade vi hyrt för 90 daler kopparmynt. Vi hissade segel och ett sydvästväder förde oss ifrån land som till lika med solen försvann ut ur våra ögon.